Hur minskar man flygets utsläpp av växthusgaser? Ett flygplan passerar flera kontinenter. Flygindustrin utvecklar ny teknik, bland annat lättare och effektivare jetmotorer som ger lägre utsläpp. Nikolaj Markoskan, professor i termisk sprutning, Högskolan Väst. Citat, jetmotorer väger mindre och blir mer effektivare om man ersätter metaller med kompositmaterial. Men keramkompositer är känsliga för vattenångan som finns i motorns förbränningsgaser Jumbo Ljumbo-Jet taxar ut på startbana. Lösningen är därför att ytbelägga kompositen med ett tätt skikt som skyddar mot ångan. Flygplan i silhuett mot månen. Här kan termisk sprutning vara en bra teknik. Det är billigt och ett enkelt sätt att belägga ytor. Passagerarplan lyfter från vintrig startbana. Högskolan Västs spetsforskning inom termisk sprutning har väckt intresse hos flygindustrin. Nu satsar industri och forskare tillsammans för att utveckla framtidens jetmotorer. Springande pojke i med ett leksaksfyllt plan i handen ovanför huvudet. I projektet medverkar GKN Aerospace Sweden AB, Brett Whitney, Saffron Ceramics, Saint Cobain, Northwest Metic Corporation, TC Thermal Spraying and Engineering AB. Västpunkt, en digital produktion från Högskolan Väst.